fortsätter med stödet så att det kan landa på vatten. Det är ganska bra eftersom det är kustbevakning menar. Och här, den kommer välta så jag får hålla lite i den. Ända tills nu för nu lär den välta ett landa hållet antar jag. Jaja, det här blir säkert jättebra. Nu kan jag stå själv. Ska vi ta upp två sådana. Så här så att den inte välter nu. Jo, den står. Ska vi köra en till? Den står än så länge. Och nu sätter vi på den. Kommer den inte stå längre? Eller? Nej, det kan inte stå där. Då tar vi... Och sätter i den. Och den där. Nej, den kan inte stå. Så, nu. Gjorde en hastigare hals, antar jag. Nu. Och sätter vi på två på den sidan. Sen ska vi sätta på dem på flygplanet. Då sätter vi dit själva landningsstället, eller vad du nu vill kalla det, på flygplanet. Så, där. Och nummer två. Så, perfekt. Nu ska vi bygga själva klumpen som gör så att den kan flyta. Det är bra att ha då. Så. Tar vi dem och sätter på det. Så, det är en. Så är vi nästa. Ja. Så. Nu ska vi sätta på själva flygklumpen eller vad nu är. På flygplanet. Så. Det gick ju bra. Nu ska vi sätta dit. De här på flygplanet. Den hade signen av kustbevakning. Så. Perfekt. Och så att det ser lite snyggt ut att hålla ihop. Så. Och propellerna. Annars blir det svårt att lyfta. Så. Så här ser då själva flygplanet ut. Ganska snyggt om man får se det själv. Det här är då flotten eller vad det nu är. Och vattenskoten. Och så får vi inte glömma de två fina minifigurerna som ingick i sättet. Du får heller inte glömma gilla, dela och prenumerera på min kanal. Ha det bra!